det betyder för mig att vara kvinna och hur jag tror det skulle vara skillnad att vara en man. Vad betyder det för mig att vara kvinna? Vilken svår fråga. Jag bara är en kvinna. Det betyder ingenting. Jag bara är. Som skådespelare tänker man ofta. Jag tror att jag skulle få bättre roller. Jag skulle gärna vilja spela manliga roller. Till exempel, jag skulle vilja spela Hamlet om jag fick en chans. Jag tror att jag då... ja, jag tror att det skulle bli lättare om jag var en man i det yrke jag har. Så jag tror att det skulle vara en stor skillnad. Inte för att det går speciellt dåligt att vara skådespelare för mig, till exempel, som kvinnlig skådespelare. Men ja, så jag tror att det skulle vara en stor skillnad för mig. Jag tror att det skulle vara att jag skulle ha en mycket bättre karriär faktiskt. Mm.